Hej, jag heter Gustav Josefsson Tada. Jag är ny gäst här hos Bredband 2. Min bakgrund är som entreprenör. Jag startade mitt första bolag när jag var 18 och byggde servrar för småföretag för 18 år sedan. Och började sedan plugga, läste kognitionsvetenskap, alltså den vetenskapliga studien av medvetandet, psykologi, filosofi, lingvistik, artificiell intelligens, neurovetenskap. Jag flyttade för att börja plugga retorik, bytte till juridik, flyttade till kemi, flyttade till USA, skulle plugga biomedicin, ingenjör, bytte till ekonomi, fick en examen i psykologi, flyttade hem för att starta ett bolag för att stötta unga entreprenörer, jobbade med politisk påverkan, startade Sveriges första 3D-printshop. Och idag så kan jag väldigt lite om väldigt mycket. En stor passion har också varit den amerikanska deltagarfestivalen Burning Man, där jag varit i 8 år och även jobbat med organisationen bakom och varit med och drivit upp den nordiska motsvarigheten. Jag är nyfiken på hur digitala verktyg kan möjliggöra för organisationer att få människor att vara med att skapa. Hur bygger vi företag på ett sätt så att varje medarbetare, varje individ kan vara med och bidra i den komplexitet som det är att driva bolag 2019? Hur samskapar vi våra organisationer och tänker på dem lite mer som nätverk istället för enskilda celler ensamma på våra öar? Det här är några ämnen som jag tänker dyka in i de närmaste veckorna i form av videoklipp och blogginlägg, så välkomna hit och följ med!